Ja, nu glömmer ni väl inte att titta på den spännande upplösningen av det här mysteriet på torsdag alltså klockan 6. Legenden om John Henry som vi ska få se nu. Det är en amerikansk tecknad film som handlar om en svart järnvägsarbetare som spränger tunnlar för järnvägen. Och den här filmen är en hyllning till negern John Henry som arbetade så hårt. Ja, då har vi kommit fram till dagens sista barnprogram, Bilderboken. Och det tror jag blir en fin avslutning. Små funderingar, poetiska, lustiga, vemodiga, löjliga. Bilder. Så det står